Nanne, 0-0, många chanser, en man mindre andra halvlek. Mycket som matchen innehöll, vad säger du om den? Ja, man sitter efter matchen med ganska blandade känslor. Utifrån att vi har spelat nästan andra halvlek med en man mindre hela tiden så är det ju, gör vi en strong prestation i andra halvlek. Vi har lite problem direkt efter utvisningen när vi blir lite för defensiva beroende på att vi hamnar med 4-4-1 uppställning. Sen ändrar vi till 4-3-2 och trots att vi egentligen inte har mittfält för att spela 4-3-2 så klarar de det oerhört bra. Då vaskar vi ju fram lite målchanser på slutet med ren forcering i det hela. Men samtidigt så har vi tillräckligt mycket målchanser i första halvlek där vi spelar, förutom de första 10 minuterna tycker jag, så spelar vi bra fotboll. Och det tror jag också att publiken uppskattade och det är inte så ofta man får applåder efter matchen för en 0-0-match. Känner du pratar mycket om processen och jobbar vidare med den. Känner du att det här var ett steg i rätt riktning? Nej, jag tycker att vi fick ett kvitto också på att passningsspelet inte är tillräckligt bra. Alltså vi sätter Johan Persson i två situationer som gör att han får två varningar för att passningarna är för lösa. Ska vi utveckla som lag och det är där man har bilden. Det är därför jag tror jag har blandade känslor att man har den här... Vi ska bygga ett spel som är hållbart den dagen när vi är uppe i Allsvenskan. Då måste vi ha ett högre passningstempo. Alltså, hårdheten på passningarna måste vara mycket högre. Tittar ni på, om de som har lyssnat på detta och tittar på internationella matcher så skjuter man passningarna mycket mer. Och det är den typen. Och då blir det mycket svårare för motståndarna att spela försvarsspel. Och man tröttnar mycket mer eftersom bollen går fortare. Vilket gör att det är tuffare att spela försvarsspel. Det är därför i sista 30 minuterna matchen kommer de flesta målen. Och det är möjligt att det hade gjort för oss i den här matchen om vi hade fortsatt med 11. Eller om det svaret får vi aldrig. Men jag är så mycket, just nu är det blandade känslor. För det finns så mycket vi kan förbättra fortfarande. Ett offensivt byte du gör, Timmy Sela mot Haddad. Trots att man mindre, det var inte någon tvekan där om att gå för segern så att säga. Ja, jag först var inne på att byta Fredrik så det blev lite misstag. Men vi gick bytte 4-3-2 och egentligen hade vi inte tre inne mittfält där, vilket man behöver. Det var ju Kennedy, Erik och så Lars. Det var ju varken Kennedy eller Lars i riktigt inne mittfält. Men de gör det jättebra i den fasen av matchen, vilket betyder att vi fick två forwards kunna pressa lite högre och då kunde vår backlinje hålla upp igen. Och de släpper inte till en målchans på 90 minuter. Så det är ju väldigt bra den här matchen. Men samtidigt så ska vi ju sätta någon av de 12 chanserna vi har. Men med det tanke på var vi är i processen så kanske vi ska vara nöjda att vi skapar så pass mycket ändå. För målen kommer att komma då vi sätter de andra träningsmatcherna. Det bästa är ju när det sprids ut på flera spelare. Lars Fure gör sitt första inhopp sen skadan i årets första match. Vad tycker du om hans insats? Ja, var kul, väldigt kul att se hans irrationella spel. Och han löste ju upp deras försvarsspel på ett par sätt. När han var nu behöver han bli lite starkare med tanke på att han var borta så pass länge så är det tufft att åka 90 minuter. Men han tillför så mycket när han kommer in så det är en av de positiva överraskningarna idag. Degerfors till helgen, hur går tankarna i nuläget inför den matchen? Ja, där med jag inte. Alltså, tittar man på när det gäller slutresultatet i cupen så är ju egentligen om du spelar 0-0 här eller om du hade vunnit med 1-0 spelar inte så stor roll. För vi måste vinna de två sista matcherna i vilket fall som helst eftersom Malmö vann med 7-1. Men nu ska vi ska inte tänka så mycket på att vinna gruppen i cupen utan det är ju nästa match. För det är ju det enda vi kan styra över. Nu är Johan avstängd här mot Degerfors. Så att, kan vi spela som vi gjorde idag med 11 man och men sätta lite mer och högre procent i utdelningen så har vi stora chanser att gå till en intressant slutmatch. Blandade känslor sa du. Vad tror du känner inför den här matchen med en nattsömn? Ja, då är det säkert positivt. Med tanke på att vi har bara hållit på 7 eller 8 veckor och vi har kommit så pass långt. När man får lite distans till det så är man nog ganska nöjd för stunden. Ja, inte mer än så. Vad säger du om publiken? 7-8 på läktarna? Ja, bra, fantastisk siffra i en cupmatch mot Ängelholm. Jag blev verkligen tacksam och positivt överraskad när vi får sådana applåder efter matchen trots att matchen slutar 0-0. Men det är väl för att vi visar det här goet och det fanns ett spel som var tydligt i matchen.